My lady, varsågod. Stig ur bilen. Välkommen, välkommen till Åby Resort. Welcome to my home. Välkomna kära vänner, tiden är kommen för ytterligare en daily vlog. Ja. Alltså grejen är som så här, vi har liksom pratat lite. Som ni märker nu är kvaliteten just nu sjukt mycket bättre mot vad vi har haft de senaste två daily vloggarna. Vi testade att köra på våran GoPro. Vi har hört att väldigt många andra har det. Alla säger att det duger, men vi tycker inte det duger. Nej, det håller inte riktigt måttet. Så därför har vi beställt en ny, en sån här pocket. Nej, DJI Pocket 2. Det är då en liten vloggkamera liksom, som är väldigt behändig men som samtidigt inte skär på kvaliteten. Alltså de två senaste vloggarna, ljudet har varit liksom sådär. Vi köpte en bättre mikrofon till kameran, ja, men det vart inte jättebra. Nej, precis. Så därför, den kommer idag, ja, senare idag. Den kommer komma ikväll, så vi kör på stora kameran idag i daily vloggen. Vad står på schemat idag? Idag ska jag packa ordrar. Vi ska gå ner till gymmet, det nya gymmet. Ja, ja, vi har tecknat årskort, ni som, ja, följer våra daily vlogs har sett att vi har ju tecknat gymkort i Åby. Ja. Så vi var iväg förut och gjorde det. Jag har lite att fixa med för att om några, hur många dagar? Fem dagar ungefär. Fyra dagar, nej fem. Fem dagar så drar vi till Thailand och vi kommer komma hem den 3 november. Farsan och så kommer fortfarande vara här hemma och fixa och packa alla ordrar. Allting sånt kommer fixas. Men när vi kommer hem den 3 november så finns ju faktiskt risken att det är liksom, ja, ni ser ju redan på träden. Vissa månader är liksom 2 plusgrader bara på morgonen. Så när vi kommer hem finns det risk för snö och halka. Så vi tänker, vi är smarta, tänker ett steg längre, byter till vinterdäck innan. Sen har jag gjort bort mig, Doris. I fucked up, jag har gjort bort mig så mycket. Alltså grejen är den att häromdagen så vinterlade vi själva poolen. Vi körde på liksom plåttak, vi tömde, vi rengjorde alla filter. Vi liksom gick igenom hela den processen. Och jag tänkte att när jag ändå håller på med det, så ringde jag Doris. Hon var uppe i köket så jag orkade inte skrika. Så jag ringde henne och frågade: ja men Doris, vindrusbusken och lavendeln, ska jag klippa ner dem? Och Daran bara: ja, ja men gör det. Mm. Så jag gjorde det. Jag klippte ner vindrusbusken. Sen klippte jag ner lavendelbusken. Sen kom Doris ut på balkongen och bara: vad fan har du gjort, Christian? Ja, det är lavendula, va? Ja. Men alltså, den kommer ju komma igen. Men du klippte ner den lite väl mycket. Ja, I fucked up. Alltså jag gjorde bort mig deluxe. Jag har ju googlat nu efteråt och lavendel ska ju liksom bara klippas en tredjedel ungefär. Ja, exakt. Jag klippte ner vid rötterna, så det får jag säga. Jag gjorde bort mig och vi hyr ju här liksom. Så är det så här att de inte kommer tillbaka nästa år, då får vi bekosta nya. Ja, inte kommer de tillbaka, men det är bra. Lite surt, men det var liksom en blunder lite från oss båda. Jag skulle ju såklart ha vetat att man klipper inte ner lavendel, Christian. Och Doran skulle ju ha hört när jag sa: ska jag klippa ner lavendelbusken? Ja, ja, we fucked up, så är det. Men sånt är livet. Ja. Förhoppningsvis hoppas vi att de kommer tillbaka. Mm. Men det som är skönt är att allting liksom är så här höststädat. Ja, och sen att det är klart, vi ska storstäda innan vi drar också, så här, svabba golv och allt måste vara fint. Ja, ja. För det är det värsta man vet, åka utomlands och så kommer man hem och ser som crap. Ja, så det är det som står på agendan idag. How is it with father? Bara bra. It's going good, how are you? Det är sommar igen. Ah, vet du, tusan alltså. Jag har många kalsonger på mig och 3 tröjor. Jaha, för idag ska vi på stan och göra massa roliga grejer. Nej, jag skojar. Jag gör alltid så till farsan. Idag farsan, vi ska magnetfiska idag. Och då tänker farsan: okej, ta på mig skräpkläder. Sen så har jag ändrat mig. Ja, men nu ska vi gå och göra ett jippo på stan liksom. Alltid sådär. Jag tänker att idag ska vi ta och ta tag i och byta vinterdäck. Och en sak som ska bli väldigt, väldigt skönt är ju det. Vi har ju vårt projekt där vi helt enkelt tar och fyller en Ford Mustang med rhinestones. Det är ju jättekul, alltså det är ett jäkla projekt, men det enda negativa är ju att jag inte haft något garage. Alltså det är så fullt här inne. Alltså på riktigt, det är liksom katastroffullt här inne. Alltså CNC-maskinen har jag inte kunnat använda på hur länge som helst. Vinterdäcken är såklart längst ner, längst in i hörnet där. Men det börjar ta sig med Mustangen. Vi kommer släppa den videon inom väldigt, väldigt kort. Där ni då får följa med. För alltså vi har hållit på med den videon i, vad blir det? 6-7 månader ungefär. Och snart ska ni iväg till några sponsorer vi har. Men det ska bli spännande, jag ska inte avslöja för mycket. Nu tar vi helt enkelt och byter vinterdäck. Damn! Wow! Oh, jag blir så blandad. Vinterdäcksbytet gick bra, men
vi har ett problem. Och vi tänker så här, vi har 373 000 följare här på YouTube. Någon av dem kanske är så här allmän kunnare, allmän vetare. Vi behöver hjälp här. Vi behöver jättemycket hjälp. För det är som så här att vi, när vi flyttade in här så fanns det en diskmaskin som funkade. Men om man till exempel lät tvätten ligga kvar i kanske bara några timmar så började det lukta mögel. Alltså jättemycket mögel. Så vi trodde att det var någonting fel på tvättmaskin. Så vi köpte en sprillans ny Samsung tvättmaskin. Alltså den är kanske, ja men nu är den kanske ett år gammal ungefär bara. Mm. Men felet kvarstår och vi fattar inte varför. Ja alltså det är så här, om du har tvättat, om jag har tvättat en maskin. Alltså jag kan inte vänta, alltså det går på tid innan jag hämtar ut tvätten ur maskin. För går det en timme, då stinker all den nytvättna tvätten mögel. Ja, ja. Och det är liksom så här, vi har gjort maskintvättar. Ja, vi har tömmet, trumrengöring, alltså ja. Vi har gjort allt man ska. Men jag vet inte om det är vatten som ligger, alltså att det kanske ska vara någon lutning eller någonting på maskinen, inte. Rören, vattnet. Jag vet inte, men finns det något proffs där ute som kan det här, som kan hjälpa oss? Ge oss gärna tips, för alltså vi har som sagt, det är en ny maskin liksom. Det ska inte lukta mögel, så det är ju inte maskinen det är fel på. Det är någonting annat, jag fattar inte, för det blir så här. Om vi till exempel säger att vi tvättar på morgonen, åker iväg, så kommer vi hem på eftermiddagen. Då luktar hela undervåningen lukta mögel. Och det är ju inte huset som luktar, utan det är ju härifrån det luktar. Mm. Och liksom den är sprillans ny, så what's the problem? Vi förstår inte riktigt. Kan det vara, har jag dragit vattenledningen? Ska det vara på något speciellt sätt att den kanske går så att det är vatten i maskin som är luktar? Jag har ingen aning. Om du vet vad det är för någonting, gå väldigt gärna ner i kommentarsfältet. Nu har vi bytt till vinterdäck. Nu känner jag dock, alltså du kan ju inte byta till vinterdäck och så liksom se bilen ut som den gör. Den måste bli lite fin också. Nej men titta, vem har vi här då? Ja. Hej Katalea. Hej. Hur har din dag på skolan varit? Bra. Har den varit bra? Var det någon som sa någonting om din hårfärg? Vissa bara, har du färgat ditt hår? Har du färgat ditt hår? Är det pennan än? Ja, vad roligt. Har du haft en bra dag annars? Ja, jättebra då. Jättebra. Vad har du lärt dig för något då? Vad har ni pluggat på? Stapelmodell. Stapelmodell. Och sen... Vad har du pluggat på idag då? Inte mycket. Förra gången när du var här så glömde du din... Din WTF-halsduk. Alltså det luktar verkligen, men kolla! Vi har fått en apa i familjen! Vad har ni gjort för någonting? Jag har varit iväg. Vi har jobbat och fixat lite, men jag undrar en sak. Om en person har gjort två ordrar, vilken av lappen ska jag använda? För du har skrivit ut två ordrar på två ordrar. Ja, men vi packar den ena och så återbetalar vi frakten på den andra. Så att de bara eller så skickar jag bara två paket. Det kan man också göra, men smidigast är ju att tänka på miljön, skicka ett paket. Okej. Och så återbetalar vi bara frakten. Hörde du Alex, skicka ett paket. Ja. Nej, Dorran och farsan har varit här hemma och fixat med trendportalen. Alltså, ordrarna till er inte går jättebra. Oh, jätteroligt. Vi visar ju våran tidigare daily vlog där att vi har fått in diamond painting. Och vi har även fått in nyckelringar. Alltså typ 4, 5, 6 nyckelringar för bara 99 kronor som man kan blinga hela kit. Du får med allting du behöver liksom. De går som smör. Och medan ni varit där så har jag varit på utvecklingssamtal hos Katalea. Mm. Kitty, kom! Måste bara säga en sak. Vi är så stolta över dig. Tack. Vet du hur duktig hon är på matte eller? Ja, jag vet. Jätteduktig, fick jättemycket beröm på dig. Det där har du inte fått efter mordin. Nej. Jag är inte så smart. Nej. Men du har fått hjärnan ifrån pappa i alla fall. Det ska vi vara glada för. Och jag har fått min hjärna. Har jag fått den ifrån farfar eller har jag fått den ifrån farmor? Antagligen från din morsa. Bara, jag är inte din pappa. Farsan hittade mig en papperskorg när jag var liten. Nej, så där får man faktiskt inte säga. Får man inte det? Om du vill. Okej, okay, jag säger det. Det var en soptunna, inte papperskorg. Ja, just det, förlåt. Det var en soptunna han hittade mig. Jag hittade den i trappuppgången. Vi har ju genom åren fått väldigt mycket liksom förfrågningar. Vart är Ricky? Vad har hänt med Ricky? Alltså våran äldsta, Boris. Liksom. Han fyller ju snart 18 år. Ja, men han sagt bor det här, hos oss. Ja, han bor här heltid. Men alltså, många undrar vart han är och sånt. Men han vill inte vara med. Han är vuxen. Han är liksom en stor kar. Han fyller 18 och typ... Två månader. Och han vill inte vara med. Och nu i eftermiddag ska vi ut och restaurang ska vi gå på hela familjen. Yeah. Och vi väljer faktiskt den här gången att lämna kameran hemma.
Just för att respektera det, att vi vill inte utesluta honom och han vill inte vara med. Och sen så har vi även en Thailandresa planerad väldigt snart. Och självklart, vi utesluter inte någon av våra barn. Så vi frågar honom liksom, vill du följa med? Och han bara nej, han har liksom, han har andra planer på sitt höstlov. Och då får vi helt enkelt ta och respektera. Alltså, karln är snart liksom 18 år och han får ta sina egna beslut. Han vill inte följa med till Thailand, men vi frågar honom i alla fall. Och sen får det, hallå. Vad gör ni med farfar? Han är lack. Sätt den på ögonbrynen. På. Stackars ja, men, farfar. Stackars. Kommer hit och funkar lite som en typ julgran. Ja, men vad fint farsan. Mm. Jag skulle säga det är en klar förbättring. Plastikoperation. Ja, bokstavligt talat. Plastikoperation. Sen för ett tag sedan berättade vi även om våra hydroponics. Det här är alla som finns kvar. Ja. Hur många är det? 7 stycken. That's it. Men alltså, de växer som satt, det är så kul! Ja, ja. Men satan var törstiga de började bli. Ja, jag har fyllt på idag. Idag med? Han börjar låta när han blir torr kom, på vatten. Kom, vi går upp och visa. Han att låta. Alltså, vi har ju då börjat sälja hydroponicsystem på Trendportalen. Och alltså, till en början så dricker den typ inget vatten. Liksom, det är ju så här cirkulerande system, den bevattnar sig själv, den simulerar soluppgång, solnedgång. Det enda man i stort sett gör, det är man stoppar in frön, man stoppar in vatten och växtnäring i själva vattnet. Sen sköter den sig själv. Kolla sen igår, den har blivit jättemycket större. Ja, alltså vi har lite... Jag tycker det är lite mysigt att vi har sån tradition varje dag att uppdatera lite så här. Ja, men alltså titta, de har blivit så stora. Gå fram och visa. Gå fram. Har du pratat något med dem idag? Ja, jag har pussat dem. Du har pussat dem idag? Mm. Och fyllt på vatten. Ja, så här har vi då, vad var det här för någonting? Citronbasilika. Citronbasilika, kinesisk gräslök, typ med vitlökssmak. Här har vi basilika som inte, ja, den är planterad i en påse. Här är oregano. Och sen så har vi då här, det är, tror vi är parsley. Persilja. Men det här, alltså spana in de här ståtliga kararna, alltså de är stora. Och som sagt, det enda man behöver göra, i med vatten, väx näring, frön, tryck på on så sköter den sig själv. Det enda man behöver göra sen är bara fylla på vatten lite då. Och justera ju eftersom det blir varmt under lampan. Ja, precis, man får höja lampan vart det som växterna liksom blir större, men som ni kan se här. Så liksom vi, det där så visar den liksom att när vattnet börjar bli dåligt, då tar man helt enkelt bara fyller på lite. Galet, galet bra! Jag funderar på en sak då. Mm. Ricky kom ju först, nu är klockan 15.37. Ricky kommer, vi ska ut och käka ungefär klockan 17. Ja. Och jag har ju bytt till vinterdäck på Audin. Mm. Jag har tvättat den. Mm. Den är gott, jag har kört även så här. Det har blivit mycket kondens på insidan av rutan. Polystation. Så jag har... Polystation! Vad heter det? Polation. Jag har inte polerat, men jag har tvättat insidan av rutan. Så nu är det så här HD, HD-kvalitet liksom. Mm. Men vi har ju ett fordon kvar. Och det är ju Baltiska bussen. Nej, jag struntar i den. Jo. Det är inte viktigt. Jag byter den så är det klart. Problemet på bussen är att, alltså bultarna, spelar ingen roll hur mycket kopparpasta vi kör på säsongen innan. Testa en gång, farsan. Alltså de sitter som berget gör de. Jag fattar inte varför allt är på bussen. Alltså på Audi så flyter det på. Vi kör ju som sagt kopparpasta. Kolla för övrigt vad fin den vart. Nu dör han glad igen. Kom igen Britt. Oh, bra Britt-Marie. Alltså Britt. Som Marie, jag bryter. Britt-Marie. Bra Britt-Marie. Ibland här i livet ska man ha lite tur och man skulle kunna säga att vi har alltså det här. Det hade kunnat gått så sjukt jäkla illa alltså. Jävligt illa. Det här hade kunnat gått riktigt illa. Vi håller på att ta loss själva sommardäcken som vi kört på hela säsongen. Och när vi satte på dem, självklart vi inspekterade däcken, vi kollade efter bubblor, allting, vi kollade slitage, allting. Men den här fanns inte när vi satte på sommardäcken. Alltså kolla här. Det här, kära vänner, det är inte bra. Och plus, det här är ju C-däck med. Alltså trycket i de här, det är många, många bar. Men shit. Det var en tidsfråga innan det sprängdes. Ja du, vi... Du vill ha foten intakt, då ska du inte sparka på den. Åh, herregud, alltså det här hade kunnat gått så illa. Och så är det på insidan av däcket med, så det ser man ju inte liksom när man kollar utifrån. Från sidan av bilen när man ska inspektera däcken. För alltså man kollar så här, ja men mönstren ser bra ut. Man kollar så det är lufttryck, men det här, helt dolt. Ah, så shit vad illa farsan. Inte bra. Nej, inte bra. Men det var tur i alla fall att vi bytte däcken. Det här ska ju kasseras. Jag tror det blir 4 nya till nästa sommar. Nu är det Doran. Nu ska du montera på ett däck på en bil.
Det är slut på vintern. Du ska ta och montera på det här sommardäcket där borta. Men du måste göra en inspektion av det. Kom. Nej, det vill jag inte göra. Jo, nej, kolla här. Jag fryser. Ja, men kolla här. Gör en inspektion på det däcket. Bla bla bla. Ja, det är trasigt. Ja, alltså det här var däcket som satt på Doris. Fattar du hur illa det hade kunnat gått? Usch, vad skitigt! Ja, men så här är det. Men en riktig kar reder sig själv. En riktig dörran reder också sig. Jag hade sett det där trasiga. Kolla hur smutsig det var för din hand. Pappa har lärt mig. Ja, det har ju faktiskt körkort. Jag kör aldrig. Men du har körkort! Kommer du glida runt i Mustangen sen? Ja, jag tror faktiskt det. Ja? Om den inte är så här... Ja, men den är ju så, det är V8. Men jag vill inte. Det är närmare 400 hästar i den. Kan ringa min bil? Blinga din bil? Mm. Uff, det får du göra själv. Hej då. Fatta hela taket. Hej då. Hej då. Hej då. Hej då! Jag sa faktiskt Doris. Hej då, gå från. Hej då. Doris. Hej då. Åh herregud. Twerkster 2023. Varsågod Katalea. Tack. Hur mår du då? Vad har hänt? Jag är mätt som plåten. Ja, alltså jag har bukras. Ja, det kommer bli bukras, kan jag lova. Vi kom precis ifrån krogen. Vi var i Åby krog och käkade på restaurang hela familjen. Jag kan säga att alltså, jag har tränat i 6 veckor. Jag har inte käkat några kolhydrater. Jag har liksom inte käkat, fuskat whatsoever. Nej, inte jag heller, inte med bröd. Nej, inte ett enda cheatmål. Och sen nu käkar vi, till förrätt var det så här, typ ja, men vitlöksbröd. Ja, men det var en vitlökspizza med satsika, så det var fett gott. Sen käkar vi en black and white. Ja. Det, vilket är fläskfilé och oxfilé tillsammans med rödvinssås och bearnaise. Jag kan lova er, kära vänner, om inte ni vet vad bukras är, låt mig då berätta att det är någonting jag kommer ha idag. Det vi ska göra nu, ni som följer våra daily vloggar vet ju om det, att för några dagar sedan var vi här på Åby gym. Den här dörren var faktiskt öppen, men vi smög oss in ändå. Mm. Men, låt mig få presentera här. Där bam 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 bam. Här någonstans, bland alla kort. Då ska jag ha ett... Där! Ett Word... Heter det Word? Nej, World! World Class! Kort! Word. Ja! Vi fixar medlemskort idag. Så man tar den här så här. Då ska vi se om det funkar. Ja, men titta på tusan. Vi kommer in. Ska vi se hur mycket folk det är? Vi ska utforska lite och se. Vi måste ju kolla vad det är. Ja, precis. Sist kom vi bara hit. Oj, nu var det lite folk. Ja, det var ganska mycket folk. Jag tror inte vi kommer kunna filma så mycket idag. Nej, jag tror inte heller det. Jag tänker så här, det var så himla mycket folk där inne nu. Så jag tänker så här, vi avslutar här och så går jag och Christian imorgon, så får ni följa med då. För att det känns så här, ja. Gymmet är rätt litet och det känns så här, ja, men ska vi trycka upp en kamera där i folks ansikte? Ja, men precis. Och sen har vi på ingång nu en mindre kamera som är lite mer diskret. Ja, som är lite mer diskret. Vänta, Kitty kan komma och bilar där. Sen är det ju så här att när man går till gymmet, om man inte vill, man vill inte bli filmad, och så är det ju bara. Och vi respekterar, första vi gör är att skaffa fiender på första dagen på gymmet liksom. Så vi tänker vi kommer visa det i nästkommande vlogg, men ja, ytterligare en dag i vårt liv. Vi har käkat restaurang som inte ni fick följa med på, men den var gott, den var mycket gott. Mycket gott. Vi har räddat våra liv. Ja. Och sen så luktar det mögel hela undervåningen, men inte på grund av huset utan på grund av vår tvättmaskin. Och som sagt, vet du vad det kan bero på? Lämna väldigt gärna en kommentar, så hörs vi imorgon klockan. 18:00. 18:00. Ja.